Att förlora någon som står en nära är något man aldrig kan förbereda sig på. Och oavsett omständigheterna så drabbar sorgen alla som älskat och stått vid en persons sida. För Tommy Körberg kom ett tungt dödsbesked i slutet av maj när han fick reda på att hans vän, kompositören och pianisten Stefan Nilsson, hade avlidit till följd av ALS. Stefan Nilsson han under sin långa karriär komponera musik till diverse verk, såsom Skärgårdsdoktorn, Den goda viljan och Så som i himmelen. Genom musiken fann Stefan och Tommy varandra redan på 70-talet och sedan dess har de varit goda vänner. Bara dagarna innan han dog satt de och pratade tillsammans i solen, berättar Tommy för Expressen. Han hade så jäkla ont och inga verkmediciner hjälpte, så han var nog glad att han fick gå över kanten, säger han till tidningen. Men även om Tommy hade förstått att slutet var nära, så har sorgen varit för tung för att se på SVT-dokumentären, Beskedet, där Stefan och hans fru Charlotte Hasselqvist Nilsson talar öppet om sjukdomen och livet. Jag ska se den, jag har inte orkat. Jag måste samla mig först, säger Tommy Körberg till Expressen. Begravningen ägde rum den 20 juni och då sjöng Tommy låten, Jag hör, skriven av Benny Andersson, för att hedra sin vän. En begravning är ofta känslosam, speciellt när det gäller någon man hållit kär. Men Tommy förklarar att det kan vara väldigt fint att få sjunga för att hylla någon man stått nära, även om man just då måste hålla känslorna inom sig. Det är bara att stålsätta sig och släppa fram det efteråt. Det är väldigt skönt att få göra det här, för vid ett sånt här tillfälle är det min privatperson som är med och sjunger. Jag känner att jag får hylla Stefan. På en vanlig scen är det den offentliga personen som sjunger, säger han till Expressen.